snabbt avslöjat om det är någonting som inte är äkta eller liksom på riktigt. Det finns det ju också historiska exempel på band som liksom inte är på riktigt utan som bara har skapat sig någon typ av image för att det funkar, men då funkar bara en kort period liksom. Det blir one hit wonders eller som släpper ett album och så blir det ingenting mer. Det här är Cardigans tredje album och som är liksom det bästa hittills. Det blir bara bättre och bättre och här är det ju liksom Cardigans framgång beror på att de är otroligt bra. Det är otroligt bra låtar men framförallt att det är så jävla gediget och hållbart. Så att Cardigans är ett exempel på ett band som inte är ett imageband. Cardigans är en, vad kallar jag för, en satsning. Där vill man etablera artister, grupp. Man, det är inte bara att sälja den här skivan utan man tror definitivt att man har ett längre liv än bara den här plattan. Idag har de också förstått vad som krävs för att bli, om man nu vill bli världsstjärna. Det räcker inte med talang utan det är ju det här. Man måste jobba, man måste vara fokuserad och alltihop det här. Och de har fattat ett beslut att ja, vi vill verkligen göra det här. Om man vill fatta det och har talangen liksom och är beredd att göra det, då... Då kan man lyckas och det är jag tror att de kommer att lyckas. Alla länder får liksom ha sin tid liksom, så Sverige kanske inte får så mycket. Det är väl liksom prioriterat efter ja, hur stor marknaden är. Alltså. Och det är naturligt, tycker jag. Eller? Vi vill ju sälja skivor och nå ut till så många som möjligt. I kvalitet, är det en låt som man får i huvudet som man inte kan släppa? Eller är kvalitet på en låt det här som ger en någon slags kick. Man kan inte nynna den, men man tyckte ändå om att lyssna på den på något sätt. Va? Their songs are certainly far more personal. That's probably why their success has translated around the world to a place like Japan, where, I mean, obviously, no one in Japan, I think, understands a word the Cardigans are singing about. But yet they're one of the biggest pop groups there. So, and that's because they write, you know, excellent pop songs, which succeed all around the world. You know, write a great song, everyone around the world will love you. Say ba. Det är ett av de kuvert som jag har fått äran att sprätta själv ikväll. ...1996 års vinnare i kategorin pop-rock-grupp är The Cardigans! Årets pop- och rockgrupp är Cardigans. I Abbas och Roxettes fotspår når de ut i vida världen.
och gör lätt pop till tung handelsvara. Svenskt i internationell klass. Kärlekens dårar, The Cardigans. Det är en stor ära och ett stort nöje för mig att få överlämna årets Grammy för bästa pop- och rockgrupp till The Cardigans. Oh. Ah! Aha! Vilken wow. Överraskning! Tack så hemskt mycket! Tack så mycket! Ja, vad fint! Det var jättekul, jag började gråta. Ja, då får vi tacka. Ja. Wow! Tacka Tore. Och Tamburinstudios. Ja, alla andra är med. Stockholm Records. Motor. Och alla vänner och familjer och kompisar. Och alla andra som känner på sig att vi är tacksamma. Det vet de nog.